ska prata om. Ja, en pinne i örat. Har du pinne i örat? Jag verkar inte tänka. Jag älskar pinnar i örat, åh det är så roligt. Jag har pinne i örat jämt, ja. Hörde jag har pinnar i ögonen? Det brukar fanns men alltid har. Ja, men nu är ni ändå förhämda. Själv er. Ja, pinnar jag. Vill du ha en pinne i örat om mig, va? Nej, nu går jag härifrån. Du är för pervers för mig. Du, jag har en hemlighet att berätta. Nej, men jag vill inte veta. Jag vill inte. Sacre bröd de Paris, en flygande kopp, vad fin den är. Ja, den är jättefin. Ja, jag har flygande koppar. Och här kommer jag bakom fot lite randomly. Jaha, vad fan var det med kopparna sa ni? Vad är det med dem, kan man stoppa upp dem någonstans? Eller? Nej, det kan man inte. Vad fan? Nej, men man kan inte stoppa upp dem i röven, det vet du väl. Det går ju inte. Får inte plats. Det gör du visst. Nej. Nu. Kroppar. Nu går vi härifrån. Man har sex. Man ska bli skönt med ekar i röven. Jag har tagit hit det för en alldeles speciell utflykt som ni alla kommer att minnas, eller inte. Det här är en alldeles speciell plats där jag först upplevde mig första. Ja, ni vet vad. Och det här. Ja. Jag tror du är en fälla. Jag tror du vill göra saker med oss i rektum. Nej, jag vill inte. Alltså jag springer härifrån. Ja, följ med väl dem då, eller? Jag känner att någon har släppt väder. Varför gör folk så till mig? Det är inte kul.